första veckan då vi ska jula. Massor med så här unga. Ja, vilken art då? Jag vet inte. Vad blir det från djurkännen? Ser du? Safariparken, utan den går i den vanliga, runt den vanliga. Jag tror man kommer ihåg den går i... Där ligger det några stora fall för att se vad det är. Kan du göra det? Ja, jag gör det. Vänta. Torrtoj. Har du en ny blästock? Jaha, jag ser vad det är. Det kan ju finnas någon mer längre bort. Vi går och fortsätter. Jag är bästare i delfinkunskap också.